Jag heter Ebba Högdahl och jag går teknikprogrammet på Baldergymnasiet. Men jag trivs jättebra. Jag tycker att jag har hamnat i en trevlig klass och liksom jag har bra lärare som har en bra balans mellan att lära ut och så ha en bra och trevlig lektion. Den likhet jag kände i ettan när jag började på gymnasiet, det var ju att ämnena ser ganska lika ut i ettan på teknik jämfört med högstadiet. Du har ju som med de här klassiska skolämnena. Men sen i tvåan kommer mer inriktningskurserna och det som är lite mer nytt. Så skolan blir ju roligare när man får göra roligare saker. Och sen just teknik får man också lite valmöjligheter inom de inriktningar som finns. Att både göra lite mer praktiskt jobb och lite mer teoretiskt jobb om man vill. Så det finns nog något som passar för alla. Alltså det viktiga om man vill gå teknik, det är att man har viljan och motivationen till att faktiskt plugga och ta det seriöst. Sen så är det absolut ingen krav att man måste vara jätteintresserad av matte, fysik eller vara smart. Utan hänger man bara med på lektionerna och liksom lyssnar på det lärarna säger så går det oftast väldigt bra. Jo, jag tycker att utbildningen motsvarar förväntningarna. Men det som egentligen varit mest som nytt eller ovant är att lärarna är så otroligt engagerade. Och liksom, behöver du hjälp så finns det alltid en lärare tillgänglig som kan hjälpa dig. Jag skulle nog säga för min del är inriktningen. Jag går informations- och medieteknik och då får vi jobba mycket med datorer och programmering. Och det jag tyckte har varit alltså, riktigt kul och väldigt lärorikt. Och jag känner att det är kunskaper man kommer kunna använda senare.